Det finns en stor skillnad i hastighet mellan olika skruvar och en snabbare skruv kan spara mycket tid. Vi testar den totala skruvtiden för olika skruvar. På grund av ett större avstånd i den unika gängen på Dynaplast-skruven krävs färre varv och skruvas därför in mycket snabbare. Det sparar tid. En större avstånd mellan gängorna gör skruven snabbare men kan bidra till ett större iskruvningsmotstånd. En bra skruv ska inte bara vara snabb, den ska även ha ett minimalt iskruvningsmotstånd. Vill du veta mer? Titta på vår video om iskruvningsmotståndet.